bra det här nu? Ja, det är klockan. Alla är glada? Alla är jätteglada. Här ser glad ut också. Ja, det är fint. Ja. Att det är fint där. Ja, vi beställde det också. Du har en huvuduppgift så mycket när du kommer hem. Okej. Okay. Det är att se till att alla får tillgång till alla bilder. Ja. Ja, jo. Alltså jag har ju filmat en del så jag kommer ju lägga upp på YouTube. Jag tar frågan efter PR av dig. Okej. Ja. Det var det smash louder. Ja, men det är sportfatten. That's better. That's my kind of sound.